Vill du sjunga tipp-tapp? Lite tipp-tapp. Den blåser en bil. Den blåser bil. Den blåser en bil. Jag kan blåsa en bil. Hjälp mig. Oj då. Ska jag blåsa? Nej, du sa inte det heller. Ska du sjunga en till sång? Jag kan inte. Jo. Jag Ska du sjunga om pepparkakskungen? Nej, det är svårt. Det är svårt. Det är svårt. Ja. Sjunga om 3 pepparkaksgubbar. Ja, nej, det är svårt. Också svårt. Den här kan du. Midnatt råder, tysthet är i husen. Du kan den. Ja, Tipp-tapp. det kan saker. Jag kan sången. Kan du sjunga med då? Nej, jag hade inte med. Tipp-tapp, tipp-tapp. Tippe, tippe, tipp-tapp. Jag frågade inte staket. Jag frågade inte, jag klämde mig. Jag staket, jag staket. Vi säger hej då till kameran.